påven är den falske profeten som uppenbarelseboken pratar om, och Obama är antikrist. Att följa påven är ett stort misstag, och den katolska kyrkan, för de är av djävulen. Jag ska berätta lite vad de gör för fel, men först ska jag läsa vad Jesus säger i Matteus evangeliet kapitel 15, vers 14. De är blinda ledare för blinda, och om en blind leder en blind faller båda i gropen. Följer man påven och tror att han är en bra man, så kommer man hamna i gropen med påven själv, för att han är ondskefull. Och bara lite vad påvarna har gjort under årets gång, de olika påvarna, är att på Hitlers tid så skakade påven hand med Hitler. En annan påve som är i helvetet nu, som är död, kysste Koranen. Påven idag säger att det finns många vägar till Gud, att artister till exempel kommer till himlen. Och han säger inte att homosexualitet är en synd, utan att alla kommer till himlen. Och den katolska kyrkan har tagit bort det andra budordet, där det står att man inte ska ha, att man, som är, säger att man inte ska hålla på med avgudadyrkan. Och de har tagit bort den, och så har de lagt ihop de två sista budorden istället, så de har åkt ihop, vilket är helt fel, vilket är en synd, och ta bort ifrån Bibeln, ta bort från de 10 budorden och lägga till och ändra. Bara det bevisar vilken kyrka det är. De har kors ofta i kyrkorna med Jesus som hänger på, vilket är hädelse. För att Jesus har blivit återuppstånden. Han hänger inte på något kors längre. Det är att korsfästa han igen, vilket är helt fel. De har mycket avgudadyrkan i katolska kyrkan, och det är därför de tog bort det budordet och ersatte det med ett annat och satte ihop det med ett annat. Så det är helt fel. Påven är en mycket ond person, och han är som sagt den falske profeten. Så följ inte katolska kyrkan och följ inte påven, för då kommer du hamna i helvetet.